Jørgen. Og Knæhøj Carsten. Hej med jer. De är söta, fluffiga och väldigt roliga. Fyra människans bästa vän med fyra pälsfyllda filmer. Stan och hans galna familj. Och en hel helg med massor av fyrbent skoj. Hundhelg. Hela den här helgen från klockan 9:10 på morgonen på Disney Channel. Förutom att vara Austins manager gillar Trish även att testa på olika jobb. Men inte för att hon är en arbetsnarkoman. Vi ska se vad hon hittar på i det här avsnittet av Austin och Ally.